1930 år ska det egentligen vara trombon. De drar upp till de här tonerna. Men vi fick lösa det på det här sättet, så att säga. Savoy Blues, också skriven ut av Key Lory. Väldigt vacker sång. Och nu är det faktiskt dags för kvällens överraskning. Det är nämligen så att en, jag ska kanske inte säga ungdomskompis, men det var i alla fall på 70-talet som jag träffade Lasse Lundström som står där. Och han skulle förra lovat att komma tillbaka och komma till den här. Det är faktiskt så att vi har turnerat ihop en hel anställning. Vi har ju turnerat ihop. Vi har turnerat ihop. Min lilla kille när missade här, jag visste inte att han skulle ta 76, 77 och 78. 78 också, det var väl i Skåne? Ja, men det är ett sova. Just det, ett sova. Ja, medlen som växer. Och Lasse har inte bara spelat bas med bandet, men han har också spelat, talar om för mig, jag hade faktiskt glömt det. Jag måste tyvärr, men han spelade faktiskt, nej inte förträngt, men glömt det. Alltså att han spelade kornett också i bandet. Det var ju tre trumpeter, eller var det trumpet? Kornett. Det var Cornett. Cornett! Vi fick låna din. Vi fick låna din Cornett, ja. Ja, och här har vi, och sen dess så har Lasse haft en stor karriär. Han spelar mycket med Putte Wickman bland andra. Han har en platta här som jag fick med, han spelar med Epstein och så vidare. Ja, vi kan räkna göra en lång rad. Men du är ju en bekant person här, för att du bor här numera. Så att, jag bor i Malmö. I Malmö, så är det. Ja. Ja, vi låter honom testa en låt han säkert aldrig har spelat, det är helt övertygad om. Den heter, ja, det är Sweet Idea, det är en Meché från 1931, men jag litar helt på Lasse. Och nu ska se, ja, ser du bra och sådär, ja, vi har lite harmer och sådär. Ja, jag ser det lite. Ja, och det är ett litet break när jag kommer stoppa det och sådär. Jag vet inte om jag har. Men det ska vi fixa. Här kommer Sweet Idea. Vill du ha den? Nej, det är det. Det är två av till. Och sen var det hela. Inga problem. Och de sista fyra. Ja, men vad härligt. Fast det får gå. Jag uppskattar ju speciellt att Lasse har valt att spela akustiskt. Det är inte så vanligt heller att B60 gör idag. Eller är det det? Nej, det är inte så vanligt. Inte så vanligt. Det är ju jättekul tycker jag att det var på det viset. Här kommer vi. I alla fall. Här är vi så. Yeah.